Tjena, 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 Swedak här. Välkommen tillbaka till Tomb Raider med mig, Swedak, här. Jag sitter och kollar på den här nya Fast Travel-menyn som vi öppnade i förra avsnittet. Och de är ju hör ihop där. Men jag sitter och kollar 66% bara. Jag missade en relic, några GPS, en skattkarta ska det ha varit också. Och sen de här Ghost Hunter fick jag 5 av 10. Vet inte riktigt vad den är, men skattkartan blir grymt nyfiken på vad den är. Men så är det tyvärr när man gör YouTube på serier, på spel. Att man kan ju inte hoppa omkring och liksom försöka utforska allt och göra så. Vi ska se här nu också om det är någonting jag kan uppgradera här. Kan vi, där står... Okej, den kan vi inte göra starkare nu. Men, nu ska vi se här. De här hade jag ju gärna velat uppgradera någonting på. Oj, jäsiken vad den var dyr. Den hade jag velat ha så att vi kunde skjuta med den i smyg. Vad är den här? Recoil compensation improves accuracy for increased damage. Det kvittar ju för mig. Hur många sådana har vi egentligen? Vi har 280. Så att vi får kolla på pilbågen då eftersom vi fortfarande använder den mest. increased damage. Faster firing rate. Den känns ju faktiskt som att det är den som är viktigast så att vi kan skjuta lite snabbare. Nu har jag 80 kvar bara. Det var ju inte så jättebra. Gear. Jaha, okej. Okay. Så. Men vad hade vi med här? Skills. Kan vi sätta någon sådan? Det kan vi inte, så då fortsätter vi spelet här nu. Jag är nyfiken på vad det där är. Jag är också nyfiken på vad där uppe är. Vi får se på... Oh, nej. Där är fiender. Där är en sån där uppe man ska skjuta på. Jag vet inte vad det där var. Men där är en fiende där uppe. Var skulle... Ja, åh, vad smart. Den är där ända till jag rör mig. Vart... Där står inte alls vart jag ska. Men jag är väldigt nyfiken på vad som kan tänkas finnas här inne. Jag vet inte om det är rätt väg, men det blir bra det här. Så tar vi sådan. Som vanlig ordning, pausa om ni ska läsa. För att jag börjar med inte så jättemycket om dem. Och sen har vi... Det var inte mycket. Inte så att jag kan ha någon nytta av dem. Ingenting jag kan bränna. Men där är sån här kista. Jag ska testa en sak. Kan jag elda upp såna kistor? Det kan jag inte. Nej, då vet jag det. Det är den här facklan vill jag nog inte ha. Gå in i vattnet. Släck den. Så. Jag vill inte ha facklan med mig när vi ska upp och... bråka lite nu. Där är ju en ficklampa där uppe. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha för taktik heller här. Ska vi shoot arrows into walls near them to distract? Kan inte se var han är. We'll know more by tonight. What was that? Stay here. I'll check it out. Okej, jag lurade bort en bara. Jag hoppades på att kunna lura bort båda. Men där vill jag ju utforska där också ju. Men där var någon ficklampa på någon gubbe där. Så, han är där borta nu. Då kan jag ju rent logiskt kunna smyga fram här. Var är han som... Var är han? Jag vet inte var han är nu ju. Jag hade nästan velat ha kvar dem på... Där jag visste var jag hade dem. Var tusan tog han vägen? Där är han. Nej! Ja, jag fick han ändå. Jag trodde att han var på väg att... resa sig. Var kan jag inte ta mer pilar? Hur kan jag ha fult när jag redan har skjutit? Eller han tog upp den också. Som var på samma ställe där.
Och sen fick vi sådana bra. De är jättebra för det är mycket sådana i dem. Men det är ju såna här. Det är såna jag ska skjuta på tydligen. Men jag kommer aldrig hitta alla ändå. Så, kan vi ta en ny pil? Jag kommer aldrig hitta alla ändå. Men det kan ju vara kul att försöka i alla fall lite. Men så är det här med hur dåligt jag siktar. Vänta nu här. Jag tyckte jag såg ficklampor här innan. De vet jag inte varför vi plockar, men jag får ju XP av dem så. Visst tusan var han någon ficklampa innan. Han borde ju vara någon fiende. Ingenting där jag kan ta. Var var det vi började? Vi började nedanför. Där började vi. Jaha, kan det vara? Det måste ha varit dem jag såg då som samlade, som satt där nere nyss då. Mm. Då fortsätter vi. Jag är så nervös. En granntant säger. Nervös. Det är inte nervös. Nervös. Okej. Point of no return. Det var jag. Okej. Vart är de? Ficklampa ser jag någonstans där. Sikta med pilbågen. Tusan, jag kan inte... De kommer ju garanterat att se mig här. Var är de? Okej. Där är jag. Wow. Svarade han fast han var död. Var den sista? Nej! Au! Var är de? Au! Där! Du, glöm det. Fusk! Au! Nej, nu jäklar, nu var det inte roligt längre. Där är en kvar bara. Nej, han duckar! Nej! Nej! Jag hoppades på att... Au! Nej! Jag hoppades på att den där lampan jag fått sönder, jag hoppades på att den skulle sätta eld på alla dem. Tusan, det där var riktigt dåligt av mig. Vad var det jag skulle skjuta för att det skulle brinna där, eller var är jag? Jag ser inte den. Jaha, ja, det är typ efter att jag har skjutit. Ja. På det igen. Jag vet, stealth kill. Så, och sen E var det va? Ja. Så, och sen snabbt han... Då vet jag det, jag kan... De är där så att jag kan inte... skjuta på den där saken. Här ser de inte mig. Det är något ljus där. Okej, jag måste... tyvärr... där är två... tre... Okej. Jag kan inte stealtha här. Nej! Elden där nere sprider sig. Jag måste snabbt som tusan. Nej! Det är fler! Nej! Kan jag inte?
Nej! Jag måste... Oh! Oh, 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 oh. Vad... Så. Oh. Jäklar! Där var jag nervös. Alltså ni vet hur jag försöker ta det väldigt lugnt och försiktigt. Men det är lättare sagt. Alltså jag försöker liksom... utforska och sådant samtidigt. Det är inte så jättelätt. Här kan jag klättra ner och upp av någon anledning. Jag vet inte varför. Så att gissningsvis är det någonting bra här under eller någonting. Men som sagt, sådant har man inte råd med det här spelet. Nu vill jag hitta pilar för att jag har slösat. Så, vi går igenom här. Jaha, vi ska upp. Okej, vad ska jag basha för knapp? Nu ska jag garanterat göra på ett sidan, höger och vänster. Nej, bara hålla inne. Wow. Lugn. Oh, där var det nära att jag behövde, eller jag trodde jag skulle klicka på någonting igen. Man blir lite nervös här. Det är kul. Jag är ju sån, vill utforska. Ta det lugnt och försiktigt. Lägg upp en plan för hur jag ska göra och sen utföra den. Men det går ju inte riktigt. Sen blir jag också lite nervös för att mina händer är så dåliga som de är. Men jag kanske har hittat en bättre datormus. Jag ska bara precis fixa den också. Roth! Varja! Fixa dig! Vilken... Och så sätter hon handen på det. Aj! Jag tror det var någon där bak. Sorry, they did a real number on your leg. No, looks worse than it is. Hur kan de vara så närma varandra, alla fiender och goda och sådant, utan att typ upptäcka varandra? Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. You need bandages more. Ser ni, det regnar på kameran också. På skärm. Det regnar på min skärm. Mm. Spännande. Jag sitter framåt hukad. Så ska han svimma också. Det är ju så typiskt. Okej. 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 Så behöver du någon hjälp eller något sådant? Är det någonting jag ska göra eller fixar du det själv? Det är ju Lara Croft egentligen, så att hon borde ju fixa det mesta själva, men... Inte länge till. Ja, dags att slösa pilar igen kanske. För att här ser det ut som att det går över till att bli jag när som helst. Eller? Jag vet inte riktigt. Jag tyckte jag såg någonting bakom det också. Nej, det var ett hus. Somewhere? Ser du inte dem? De är ju precis där. Find backpack. Vi får väl göra så här först så att det blir sparat. 191, vi borde kunna uppgradera någonting. Och det är fortfarande pilbågen vi använder mest. Ja men gör den då. Då ska vi se. Nej! Vad behöver jag för den? 250! Okej, om vi tar den här då. Är det någonting jag känner är viktigt? Jag har för lite för att börja jobba på den. Ja, nej, det var ju synd. Jag borde ju faktiskt kunna hitta en hel del här omkring. Typ få lite XP från den här. Det är någonting där, vad är det? Vad är det? Nej, vad har... Det var fåglar jag hade kunnat få lite XP av. Okej.
Oj, det här, det var en här. Här bak då. Jag försöker fundera så här att, ja men det kan ju vara något område som de tänker att där är ingen som utforskar. Varför lyser de här? Jaha, det är för att jag kan ta. Men vi ska över här i alla fall först. Kan vi hoppa ut dit? Där måste ju vara någonting. Det är ett rep där nämligen. Kan jag göra någonting med den här? Jag behöver sätta eld på den, men okej, okay, okej, okay, ja. Vi testar det, vi testar det. Det är viktigt att vi utforskar lite och provar. Det värsta är att de här vargarna kommer väl när som helst. Kan jag tänka mig. Jag hoppas det inte är några, okej. Okay, jag tänkte säga, jag hoppas det inte är någonting som är på tid. Men de här quick times event-sakerna är på tid. Så, om vi sätter fyr på den. Det är inget speciellt med den. Vi når inte den. Vi kan sätta fyr på den. Men varför satte vi el? Jaha, vänta, vänta. Kan vi putta på den? Kan vi... Au! Vi borde ju på något sätt kunna sätta fart på den, tycker jag. Jag förlåter det gdungs. Måste den stanna först, eller vad pågår? Au, nu vill den inte röra sig alls. Om vi kör åt det hållet då. Nähä. Ja, ja. Men jag vill... jag kommer säkerligen att dö, men jag vill försöka... Nej! Det var värt ett försök i alla fall. Det var värt ett försök. Shift to dodge enemies. Okej. Vi var nere... Okej, alltid. Vi plockar inte upp någonting, va? Men vi har en ny chans att skjuta de här fåglarna där. Nej, det var en kanin också. Ja, det är lite XP i alla fall. Det är ju något. Fåglarna fick vi inte. För att jag är på väg att få en poäng till där. Men vi hittade ingenting här bak annars, va? Det enda vi gjorde det var att sätta fyr på den där. Vi ska... Det är någonting där uppe också. Jag har ingen aning hur jag ska ta mig dit. Det är ditåt vi ska i alla fall. Nu försvinner min röst. Fåglar igen. Funderade på vad det var. Varför lyste den här upp? Är det någonting jag kan göra? Jag kan sätta fyr på den. Här är pilar här inne. Tar vi dem till att börja med. Är den sån jag ska skjuta på eller? Nej, det var det inte. Ah, fågel. Nej, vägg. Sluta. Stick. Kan du... Varför? Så. Där. Den här förbannade åskan. Så. Oh, 20 för fåglarna. Det är ju skitbra. Men här kan vi tända den i alla fall. Det är lite saker överallt. Jag tycker inte om den här åskan riktigt. Jag blev distraherad. Jag blev väldigt distraherad. Så nu märker det, så blev jag väldigt inne i det här spelet. Varför kan vi sätta fyr på den här? Det var ingen bud, han var ju skitfull. Jaha, jag fick någon challenge av den. Ska jag sätta fyr på fler? Så där hänger också någonting sådant. Nej, fel. Jag vill inte slösa på skott. Vad tog den vägen? Ah, det var en höna. Det var inte en höna jag skulle döda egentligen. Men för jag tyckte jag såg en fyllekaja där också. Så, samla saker. Viktigt, viktigt. Här. Nu kan vi modifiera. Det ser ut som att det är någonting där inne. Kan vi göra någonting med den? Kan vi sätta fyr på snöret? Fördelen med pistol är ju att vi kan... Ah, dumma röna. Fördelen med pistol är att vi kan... vi behöver inte släcka den här. Men den är ju klart mer effektiv. Så just därför så är jag lite försiktig med den. Oj, Eva det. Men jag vill inte slösa på skott. För att jag kan tänkas behöva dem sen. Så. Då fick du lite till. Det är det här snöret. Tog vi inte den? Det är det här snöret. Jag funderar på, kan vi inte elda det? Nej.
Kan vi hoppa upp där uppe? Nej. Det är någonting med den här. Jag vill inte ha den i huvudet. Okej, ja, då ska vi se ett sätt att komma upp. Gissningsvis hitåt. Oj. Kan jag tänka mig. Det är pilar där. Nej, det var en Buddha. Varför är det en plattform där? Är det någonting? Alltså, hela, det är överallt. Så är det såna här. Där är så man kan klättra. Varför är det det? Åh, nej, nej, nej! Använd båda händerna, flicka lilla. Ja, det är väldigt många såna ställen där jag... Där jag tyckte jag såg någonting lysa där uppe nämligen. Så frågan är, hur ska vi ta oss upp här? Nej, gå inte dit då! Jaha, jag kan inte komma närmare. Oh, jäsikens. Hur ska vi... Ska vi hoppa därifrån då? Oh, det var... Jesus, var det taket? Ska vi prova att hoppa... Om vi hoppar över dit. Och sen kan vi hoppa över dit. Så är inte någonting lysa här uppe. Vad är det? Jaha. 5 XP bara. Men vi kan i alla fall hoppa över hit. Och sen tror jag att vi kan klättra på de här. Woho! Vi gungar, vi gungar. Jaså? Och då hade vi kommit här då, om vi hade gått det hållet. Nu missar jag jättemycket saker, men min nyfikenhet tar över. Varför kan jag inte titta i de rummen? Min nyfikenhet tar över en massa. Här har vi pilar. Okej, okay, här kan vi också klättra över av någon anledning. Uppsan sa... Varför kan vi klättra upp... Här, undrar jag. För här är ju... Vänta, kan vi svinga oss? Men det är ju det, är det inte det taket vi... Här har vi ingen nytta av att vara. Eller? Utforska. Ta en genväg. Nej, staket! Hon fixade. Rädd jag blev. Dubbel hoppar upp hit, tar en liten genväg, för där är en sådan vi kan sätta fyr på. Och få sådana. Oh, flygplan igen! Vad är det med alla de här flygplanen överallt? Oh, nej. Jag hör vargar, men jag ser ingen. Kan de hitta en väg ut för trapporna här? Nu blir jag faktiskt lite... Oh, det här förbannade taket. Pilar. Varför kan vi ta... Wow! Varför kan vi ta sats? Jaha, det är en sån i taket. Eller sån där. Hopp! Såja. Så här inne var det länge sedan jag var i ett spel. Så här inne i spelet. Som detta. Hopp. Lugn nu. Jag försöker ju att inte missa saker för mycket. Oh! Jesus. Wow, det säger jag också. What the? Slog blixten ner på mig nu. Nästan. Här uppe var vargarna förresten. Oh shit. Tror jag. Det måste ha varit här. Vi kommer inte över där, va? Vi måste springa på taket här. Oh, lugnt och... Au! Det där kunde gjort väldigt ont. Hur kunde vargarna klättra här? Undrar jag om det nu är så att det var här vargarna kom från. Åh nej. ja, de är där, men här är någonting... Se det här. Där är en... Varför var där... pilar här?
Vad hittar vi nu? Är det en skatt eller någonting? Hopp. Vänta. Nej! Vad stod det? Climbing equipment. Det har jag inte fått någon. Det låter som en telefon ringer. Varför då? Vänta, vänta. Etoexamin, vad? Jag hittar någonting i alla fall. Hur kommer vi upp härifrån nu igen då? Alltså det är rätt tråkigt. Jag har ju hittat flera sådana saker att utforska, men ingen möjlighet att utforska dem. Här kan vi kasa ner sen. Ja, vänta, vänta. Det är han sån här. Oh, Jesus. Kan vi... Oh. Det här bådar inte gott. Det här bådar inte gott. Oh, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Sprang han förbi för att skrämma mig bara? Var han någon... Han sprang in där. Oh. I just want a pack. That's all. Ja. Men jag tror inte att det är så lätt. Jag fick en skill point. Ja, men nu är det väl nu det ska gå till helvetika då. F. Åh, vad ska vi... Va? E, E! Nej! Varför är det olika hela tiden? Förbannelse! Nu vet vi. Vi har väl den nu och vi ska väl hit. Oh, så ja. Höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster. Och sen så. Och sen byter han till den helt plötsligt. E. F menar jag. F. Om och om igen kör jag den. Du, han borde vara rätt död nu vid detta laget, va? Kan vi... Ja, jag tänkte väl få lite extra XP där. Oh. Nej, det där var inte bara nervöst. Det där var riktigt nervöst. Men... Akta så du inte får en sten i päran. Då gör vi väl så här nu. Japp. Yep. Nu vet jag inte hur mycket jag missar i fråga om... det är där också. Det är ett rep där. Kan vi kasa ner på det på något sätt? Eller ta oss... Det var den där. Som jag inte vet. Så är det någon taggtråd där. Alltså jag missar ju tyvärr väldigt mycket saker här. Det är sådana överallt. Jag vet inte. Där kan vi hoppa över dit i alla fall. Om vi hade varit där. Bananflyga! Vet fan om jag fångar den. Oj. Ja, se det här. Jag vill spurta, men hon kasar. Hon vill kasa. Jag vill spurta, hon vill kasa. Kan vi komma ner på något lätt sätt här? Eller ska vi behöva... Så. Jag gissar väl att vi ska hit här nu. Till lägerelden. Så får vi se hur långt detta avsnittet blir när jag har klippt. Strunta i han. Ta lägerelden. Jag vill sätta skill point. Point. Right. Left. Jaha, ska jag quick time eventa när du reparerar honom också? Oh, kolla den statyn där uppe. Ascoolt. Jag hade verkligen velat springa och bara utforskat en massa här. Så massa så ni anar inte hur massa. Och det är en massa folk som skriver till mig också på min telefon. Kan de inte göra nu? Jag sitter och spelar in. Han har varit helt medvetslös nyss. Borde han inte vara liksom lite orolig för vargar med tanke på att det sista han såg var nästan en varg som... Ja.
nothing on a broken bottle. Hey, you got it. You got it. Nice everything work. You want, you got it. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Vänta nu här. Hur har det hamnat ett radiotorn här? Ja, i och för sig, det var väl någon sån här andra världskriget, första världskriget grej också. Men det är ju också massa så här med att alla dör på ön typ. I don't know. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. You can do it! Do it! Do it! I don't think I'm that kind of craft. Sure you are. You just don't know it yet. Så det där är allt jag behöver. Well, let's have my fast letter then. Hade inte han en pistol förresten? Då hade vi ju kanske kunnat ta ammo eller något sådant där. Just be careful, Laura. Jag tror att vi skulle använt pistol lite mer på den här banan. Nu var det inte så mycket att skjuta på, men ändå. För att pilbågen är mest när vi smyger. Ja, climbing axe! On the rock wall. Ja, då är det i den där grottan då. Men... nu ska vi se, vi har ju... vad du pratar. Jag orkar inte lyssna på dig eller gör det samtidigt. Nu ska vi se, vad har vi här? Har vi någonting viktigt här som vi vill sätta ut? Kan du sluta prata så att den inte är vägen? Den har vi master, va? Mm. Earn looting extra when looting. Extra salvage, extra looting på djur. Och den här är ju också extra looting på. Det är alltså två stycken. Extra reward when looting. Och aha, den där extra loot, okej. Arrow retrieval är ju faktiskt den som jag funderar på. Men den här låter ju rätt bra för då kan jag ju uppgradera. Jag har haft problem än med att pilarna har tagit slut och så. Den här extra, då är det ju XP. Då kan jag ju levla upp mig själv mer. Extra XP, ja. Nej men den är ju, den måste jag ju ha. Den där var ju... viktig faktiskt. Det är ingen sån back på den. Och sen hade vi ju lite gear vi kunde uppgradera här också. Hur mycket kostar den här pilbågen? Gör mer skada med pilarna. Den tycker jag känns väldigt viktig. För att vi kan inte köpa den här till... vänta, vi ska kolla gear också. Den är completed. Massor. Delivers round more action. Nej, vilken var det inte någon? Nej, jag hade för mig att den var sån här tyst grej. Men det gör att det blir mer skada bara. Alltså den här är ju tyvärr väldigt viktig också. Så att jag kan samla på mig när jag har möjlighet till det. Så att jag får börja med den. Så, men vet ni vad? Jag måste verkligen avsluta avsnittet här. Se hur kort det blir när jag klippte. Jag säger ta ett lugnt, jag säger ta ett hårdrock. Så får ni ha det riktigt bra. Ses vi igen i nästa avsnitt eller något sådant. Så tjofadrittan limbo.